12.24 för Matte 2A och Matte 2B. Skulle vilja visa först genom den här. Så tar jag den här. Om jag löser ut y nu då där, så flyttar jag då, får jag 2x minus 2, ja. Den andra, så får jag 3x. Nej, 3x minus 1 dividerat med 2. Det var den. Så draw. Så får jag intersection där. Gissel. Intersection. Och x är 3 och 4 ska det vara. Och då, ni är redan klart för det. Om ni vill göra det med mina räknare. Vill man göra det med GeoGebra. Alltså vill ni välja, väljer ni att använda GeoGebra. Det är också okej. Det är också en variant. Det finns olika varianter. Vill ni använda, ni har ingen grafräknare, så använda genom att rita. De har inte sagt att ni ska använda vad heter det? De har inte sagt att ni ska använda inspektionsmetoden. Så har vi den andra är 2x minus 2. Man skriver, då börjar med minus 2 där. Minus 2. Och sen 2x, det skulle gå upp så mycket. Så. Och den andra ska vara 1,5. Det ska börja med negativ 1,5. Där. Jag ska bara göra större så att ni ser. Så negativ 1,5 skulle jag börja med. Och det skulle 1,5. Varje 2 steg där. Och 3 steg där. Så det skulle vara det hållet. Så ni tittar på den nu då. Så ser ni att de träffas i 3 och 4. Jag ska bara förtydliga. X är 3. Och I är 4. Och det är också okej med den. Om ni har ingen miniräknare. Men det bästa att ni kan göra är att ni läser det. Ni läser till exempel. Ni läser den här också med algebraisk. Jag har visat åtminstone. Jag har visat 3 sättet att räkna den. Okej. Okay. Med miniräknare, med papper och nu är det algebraisk. Så om jag har den här nu då. 2x minus y är lika med 2. Kallar jag den för ekvation 1. Sen 3x minus 2y kallar jag den är lika med 1. Då kallar jag den med 2. Jag ska lösa ut y därför det enklaste. Så lös ut. Nej, lös ut y i ettan. Så har jag plus y där. Plus y där. Och minus 2 där. Och minus 2 där. Så vet ni redan att jag har 2x minus 2. Den här är 0. Och den där är också 0. Och det är kvar är y. Så kallar jag den 3n. Inte ettan. 3n. Jag är klart med den. Där är en annan penna så att ni har olika pennor. Så sätt in i 2-1. Därför ni har använt ettan. Så ni måste använda 2-1. Så vi har 3x minus 2y är lika med 1. Så har vi 3 multiplicerar med x minus 2 multiplicerar med y är hela den här. Här har vi 2x minus 2 är lika med
1. Och sen multiplicerar vi in negativ 2 multiplicerar vi med 2x är negativ 4x. Negativ 2 multiplicerar med negativ 2, det är positiv 4, är lika med 1. Så har vi negativ x, minus 4 där. Jag vill inte ha den, minus 4 där också. Så har jag den här tar jag bort. Det passar inte riktigt den. Den här passar, tar jag bort den. Så att ni ska inte bli förvirrade. Nu har jag negativ x. Nej. Negativ x är lika med. Den här är 0. Lika med negativ 3. Dividerar man negativ 1. Negativ 1. Så har man positiv x är lika med positiv 3. Nu har vi hittat redan x. Vad hittade vi på andra? Vi hittade så här. 3 och 4. Och då hittade vi redan x är 3. Det bara är kvar. Ska vi titta i nu då? Där. I. Sätt. X i 3. Jag ska använda 3 igen. Så är det 2 multiplicerar med 3 minus 2 är lika med i. Så är det 6 minus 2 är det 4 är lika med i. Så har vi i är lika med 4. Exakt samma som vi hade där. Och vad hade vi mer? Och där. Alltså 3 och 4. Den där punkten. Så, det kan ni göra.